Ja, tjena, tjena, då ska vi köra del 10 här i Flying Hero. Det är sista delen. Vi ska hålla på lite med ljud nu. Vi ska gå in i startscenen först och främst. Jag kollar här, scenes. Och så går vi in i start. Jag dubbelklickar på start om ni inte är inne i den redan. Så jag kommer in i den. Och då tittar jag på main camera här. Den har en komponent på höger sida här. En audio listener. Så något objekt i scenen måste ha en audio listener för att man ska höra något ljud. Men inte nog med det, vi måste lägga på en annan komponent på kameran också. Det är en audio source. Så kameran vald, gå till component. Och sen har vi, nu ska vi se där, audio source. Så, ser vi den på höger sida. Och då har vi audio clip, där står det none. Dit ska vi dra in vårt ljud. Men nu behöver vi importera ljuden först. Så jag går till audio där. Det är tomt där, vi har inget ljud än. Här har jag fyra ljud. Ett bakgrundsljud. Två bakgrundsljud är det, musik, och sen är det två ljud för kolliderar också. Dra in dem här. Sådär ja. Jag går och markerar kameran igen. Och sen ska vi se audio source, audio clip. Och det här har vi då back start music är väl lämpligt att lägga in där. Och ni får lägga in vilket bakgrundsmusikljud ni vill ha. Och då tittar jag här också, står play on awake, det är ibockat. Och jag klickar i loop också så att ljudet loopar sen. Sen ser jag till att spara den här scenen, file save. Jag skulle kunna testspela, se om det funkar. Ja, funkar. Och när jag trycker på play-knappen här och går till nästa scen så blir det tyst. För det här är en ny scen, en annan scen. Stoppar där. Då ska jag gå till min game over-scen också och göra egentligen samma sak. Då går jag och ser scenes game over, dubbelklickar på där. Så jag går in i den scenen. Och sen gör vi samma sak, min kamera ska ha en komponent. Component audio, en audio source. Bam. Och här ska det vara samma ljud. Så jag går till ljud, audio där och background start music och dra in dit. Och loop var det också. Så där, det var väl enkelt. Nu ska vi gå till själva gamescenen. Och först sparar vi den här. Först file save. Sen har vi gamescenen. Och där ska vi ett annat bakgrundsljud plus att vi ska ha kollisionsljud också. Så jag går till main camera. Och lägger på där igen då. En component audio source. Där. Och där lägger vi på ljudet som för min del är game music. Så, och den ska loopa också. Okej, det var enkelt. Men vi ska också ha in kollisionsljud. Så att jag väljer det objektet som ska kollidera med de andra objekten. Och då tittar jag här nu på själva hjälten. Vecklar ut den, jag har min Flying Hero med en collider här och så. Så det är själva Flying Hero-objektet att välja. Och då ska vi se, då lägger vi på en audio source på honom där, eller på henne, eller vad det är för något. Component. Audio source. Där. Men de här ljuden vi ska ha när den kolliderar, det ska ju bara spelas upp just vid själva kollisionen. Så vi behöver titta på ett skript här som sköter om ljuden när det kolliderar. Och det är collision-skriptet som ligger också då på samma objekt, alltså på hjälten. Här, collision, så jag öppnar det. Dubbelklickar på collisions-skriptet. Får vi upp det här. Då kommer ni ihåg tidigare stängde vi av lite rader som hade med ljud att göra. Och då är det här uppe, rad 6-7. Vi behöver slå på alla de raderna. Där tar vi bort. Och går ner till 2021 och tar bort de två backslash där också. Och på 27 och 28 också. Sen behöver vi spara skriptet, Ctrl S. Gå tillbaka till Unity där. Och då ska vi titta på skriptet här på höger sida. Där, då har de skriptet fått två variabler där.
Och det är hit vi ska dra in rätt ljud. Så hit score object sound. Då går vi till ljuden här, audio. Och då ska vi ha ett ljud när vi kolliderar med objekten som vi ska kollidera med. Collisions with score objects. Håller ner den och drar dit. Hit enemy sound. Dit drar jag det ljudet som jag ska undvika att kollidera med. Och då har vi collision with enemy. Så där. Sen testspelar vi det därifrån. Player. Oj, vad högt det var. Ja. Jag har ljud här. Det fungerar. Yes. Jag sparar den här scenen också om jag inte gjorde det nyss. Ctrl S. Jag kan ta spara hela projektet också. File, save project. Där. Okej, när jag har gjort. Nu är jag klar egentligen med hela spelet. Men nu på slutet, då vill jag göra en exe-fil av alltihopa. Så att jag kan spela upp hela det här spelet utan att ladda ner Unity. Så jag kan spela upp det på en annan dator. Som inte har Unity. Och då går vi till File. Build Settings kan vi köra till exempel. Och då ser vi att vi har lagt in våra scener här i bilden tidigare. Vi kan testa att köra en bild där. Klicka på den knappen där nere. Nu måste jag skapa en mapp här, för det kommer skapas lite olika filer och grejer och mappar också. Det får ni bestämma var någonstans på datorn ni vill lägga den. Jag kan låta den ligga här i den här mappen. Och då skapar jag nämligen nu en ny mapp. Högerklickar, nytt, mapp. Och jag döper den till Flying Hero. Ska man ta sitt namn till exempel. Eller jag döper den till Game. Alltså ni får döpa den till vad ni vill. Bara ni vet att det är här ni sparar själva det färdiga resultatet. Då går in i den mappen. Ta välj mapp där. Nu börjar Unity att jobba. Bearbeta alltihopa, hela rubbet. Och lägga ner lite filer och mappar och grejer i den här mappen. Så jag kan gå in i den och så se vad som händer. Nu ska vi se. Där. Det var den jag skapade. Går in i den. Strax kommer det läggas in saker här. Där ser ni. Och här har vi själva exe-filen. Det är den jag sätter igång spelet med. För att det ska funka så måste de här andra filerna och mapparna ligga här kvar här också. Så om ni till exempel ska lämna in ett arbete till mig nu på Classroom. Då kan ni inte bara lämna in Flying Hero exe-filen. Utan ni måste lämna in hela den här mappen där allt det här ligger. Alltså för att vara tydlig. Jag går tillbaka hit ett steg. Det är den här mappen som ni behöver lägga in. Och det kan vara bra att göra så här också, högerklicka och ta skicka till komprimerad mapp. Och så kan man lämna in den på Classroom till exempel. Okej, då var det allt. Hoppas det går bra. Säger blablabla. Hej då.